Sent på fredagskvällen fick drottning Silvia föras till sjukhus. Drottningen drabbades av yrsel mitt under sitt eget födelsedagsfirande och fördes direkt till Karolinska universitetssjukhuset i Stockholm. Hon firade sin födelsedag, 73 år blev hon igår. Och det här firas alltså traditionsenligt även i år med en konsert ute på Drottningholms slottsteater. Och det var i samband med den här konserten som drottningen kände yrsel efter en viss förkylning som hon har haft under en tid. Och det här gjorde då att prinsessa Madeleine följde med drottning Silvia in till Karolinska sjukhuset där hon fick och får vård för det här. Hon är kvar på sjukhuset för observation och mår under omständigheterna bra. Enligt hovets informationschef har drottningen stannat kvar på sjukhuset under julafton för observation och provtagning med prinsessan Madeleine vid hennes sida. Hur resten av julhelgen ser ut för kungafamiljen finns det ännu inga uppgifter på.